Välkomna tillbaka till Redeye Life Science Day. Vi kör vidare med nästa bolag, Episurf, med VD Paul Ryfors. Välkommen! Tack så mycket. Innan vi kör igång med vår Q&A så vill jag bara be dig köra en kort en minuts pitch om Episurf. Självklart. Episurf är ett bolag inom den ortopediska industrin. Vi tar fram implantatlösningar för en patientgrupp som tidigare varit väldigt svårbehandlad. Det är endast med nya teknologier baserade på individanpassade behandlingar som dessa patienter idag kan behandlas effektivt. Inom det här segmentet är vi absolut världsledande. Vi har försäljning i cirka 20 länder på årsbasis. Vi har precis kommit in i USA. Och vi är väldigt optimistiska om framtiden. Vi har ungefär 10 års forskning och regulatoriskt arbete bakom oss och numera stora delar av världen som arbetsfält, vilket gör det här väldigt spännande. Tack Paul. Ska vi snacka knä? Jag halkade faktiskt i morse och det gäller knät ganska mycket, så kanske jag behöver en Episealer någon gång. Du är inte medelålders än. Nej, snart. Så första frågan, du brukar ju säga att ni opererar nästan varje dag med Episealer. Vad har ni lyckats göra idag? Oj. Vi har gjort i Hongkong idag på nytt sjukhus, Prince Wales Hospital. Och sen har vi också sålt den till Sophiahemmet idag också. Okej. Det är både långt borta och nära. Och du har varit VD på Episurf ganska bra tag nu. Kan du bara berätta lite kort om vem du är och vad som hände som ledde fram till att du blev VD på Episurf? Ja, hockeygalen göteborgare. Men jag jobbade i finansbranschen och blev CFO på Episurf. Jag ville ha ett börs-CFO-jobb. Så hamnade jag där och sen gick det rätt fort så blev jag VD. Och jag har fastnat för detta. Jag gillar bolaget och det vi gör och människorna som är inblandade. Så ganska enkelt. Men det har blivit ett tag nu, det håller jag med om. Hur många år har du varit där nu? Jag kom dit i december 15. Okay. Så det är väl 8 nu då, och 7 som VD. Ja, men starkt jobbat. En intressant nyhet som kom ju här i dagarna. Smith & Nephew köper upp CartiHeal för, jag tror, 300 miljoner dollar. De har ju en produkt som heter Agility för liksom snarare lite ni sysslar med. Kan du ge lite insights där på vad du tror kan ske här nu med det här området? Det är andra gången det här bolaget säljs. Det såldes till ett bolag som heter Bioventus för ungefär 2 år sedan och det var ännu mer pengar då. De har en, man kan säga, det är en mer utav en syntetisk plugg. Så det ligger närmare biologi än vad det är då joint reconstruction och vi är väl någonstans mitt emellan. Med ett material som de hävdar är väldigt bra. Det finns resultat på 2 år som ser bra ut, men i den jämförelsen ser det ju väldigt bra ut för oss. Men det är som sagt en stor marknad och den typen av pluggar har varit intressant förut för branschen. Och det fann, just Smith & Nephew köpte ett bolag är 15-16 år sedan med en liknande plugg där materialet efter några år inte fungerade. Och detsamma där tåbolaget jag brukar prata om, Cartiva, var också ett nytt material som skulle fungera väldigt bra men som efter några år inte fungerade alls. Ortopeder och branscher är intresserade av nya material om de fungerar. Men det som gäller för oss i det här fallet då är ju att patientgruppen vi riktar in oss på i mångt och mycket är samma. Och vi tycker det är intressant att ett stort bolag då gör den typen av move för att ha en behandling för den, som jag nämnde precis, den här svårbehandlade patientgruppen. Så det är ju intressant. Sen är det en konkurrent till oss. Ja, vi känner många läkare som har varit inblandade i deras studier. Och de ser ju det mer som kompletterar. Alltså, de ser oss inte riktigt samma, men med de stora penseldragen så är vi ju inom knä i alla fall, på samma spelplan. Det de har gjort väldigt bra som vi är imponerade över, det är att deras IDE-studie som ledde upp till PMA-godkännande, den gick väldigt, väldigt fort. Hur ställer sig deras resultat jämfört med era? Nej, men det finns ju bara 2 års data publicerat. Och då hade de, tror jag, den största studien 9% tror jag, revisionsfrekvens. Men också kliniska förbättringar var ganska, det var som oss ungefär. Man vill ju se längre resultat, så att vi får avvakta det lite innan också. Men vi tycker det är
på ett sätt bra att marknaden fortsätter att drivas mot att de här patienterna i behandlingsskapet också ska ha vettiga behandlingar. Och det här kan vara ett alternativ kanske för lite mindre skador än vad vi behandlar. Ni har ju så här, medellång klinisk data, var det 9 år eller 7 år på Episiler. Hur pass enkelt är det att sälja in en sån här produkt utan att ha riktigt långtidsdata? Ja, nej, konstigt om jag skulle säga att det varit enkelt. Men det, vi har ju absolut märkt att det har hänt någonting sista tiden. Mm. Och det är... ja, ingenting enkelt, men vi har så mycket nu att det inte längre det är en diskussion huruvida detta fungerar, detta Episiler då, utan det är mycket mer en diskussion om för vilken patient och sen vad kan patienterna göra efter och hur mycket kan läkaren tillåta dem och hur snabb är rehab och så vidare. Så att vi har verkligen flyttat oss från det här experimentella, fungerar detta eller inte, till att flytta diskussionen till en annan typ av införsäljningsdiskussion, och den är enklare för att det här fungerar. Men targetar ni fortfarande mer experimentella ortopeder som är mer benägna att ta sig an den här teknologin? Eller hur, de som är lite mindre liksom, experimentella, hur ser de på det här när ni kommer att... Ja, men det, man kan säga som att det är olika lager, och jag nämnde innan här att vi har intäkter från 20 länder. Så i många av dem är vi fortfarande och skrapa på ytan och kanske lite mer. Och där är det ju ofta då key opinion leaders och de som folk ser upp till. Och som är, många är det ju ofta samma som är involverade i olika studier. CAR-T-studien till exempel, det är många som testar våra grejer som också vill testa deras grejer. För man ligger framkant vetenskapligt. Så i många länder är det så. Sen i Tyskland är det ju ringar på vattnet, ute, inte bara ett och två utan kanske till och med tre led. Där det är ortopeder som egentligen bara vill ta något. Och så, ja, it works, jag är inte intresserad av forskningen. Mm. Han sa att det funkar, jag kör. Mm. Så där är vi nu i andra länder. Mm. Okay. Och ni har ju faktiskt en hel del produkter som ni säljer. Mm. Episiler ni skulle ni in med i USA, det var liksom storyn förut. Då behövde ni en PMA, då behövde ni göra epiknivstudien och den rekryteringen går inte så himla snabbt. Det står i princip still ju. Mm. Mm. Vad är det som föranleder det här? Vad gäller den studien så det har vi ju varit tydliga med att vi är besvikna. Det står inte still, det är lite fel, men vad vi har sagt nu är att vi har så mycket att fokusera på kommersiellt så att vi tar ner förväntningarna och kanske investeringarna lite i den studien, eller ganska mycket ska jag säga, men allt eftersom vi bygger en kommersiell business i USA så byggs vårt nätverk med studiesajter som, eller förlåt, med kommersiella sajter som gillar det vi gör och gillar teknologin, då kan vi lassa in sajter den vägen. Och sen har vi såklart tittat lite på hur lyckades CAR-T-heal, och de hade väldigt många sajter i östra Europa. Och vi har nu ett antal väldigt dedikerade i Polen till exempel som kommer igång. Så att vi jobbar på, det finns inte ett svar. Fanns det så hade du inte ställt den frågan. Men det är att gneta på. Och sen är det så att om du säger att du har 20-25 sajter som alla plötsligt gör 3-4 per år. Mm. Ja, men då är vi i mål. Mm. Så det kan gå väldigt fort en dag om du bara rasslar till lite. Och jag tror du kan göra det med en helt annan bredd i antalet sajter och geografier. Men det är nog det väldigt snyggt där var att ni la om strategin lite grann och ni på rekordfart utvecklade på telefemeralsystemet och för MTP. Och sen nu också i USA med på telefemoral. Hur lyckades ni göra en sån himla snabb förändring i organisationen? Och finns det inga risker med det också? Att kanske kliniska data inte riktigt finns där för de här produkterna? Jo, den första frågan är ju att det fanns väldigt mycket av det här produktutvecklings-DNA i bolaget och bland, i rådgivargruppen och bland ortopeder och bolla med och ta med på kadaverlab och annat. Och på Stortån till exempel, där fanns det ju skisser från 2014 tror jag. Och på Telefemoral System, det var väldigt intuitivt hur det skulle se ut, för att det är ju mångt och mycket ett Episiler trochlea implantat med en motstående komponent. Så att, det var långt framkört. Det var det. Så, och sen om man tittar på då Stockholmsteamet, så det är ju människor som brinner för produktutvecklingen. Så det var inte svårt att motivera alls. Och det är som du säger, det gick ganska fort, men där var det ganska självklart hur det skulle se ut. Och det bygger inte på att vi tyckte det var så, utan vi har ju faktiskt någonting som funkar, som används i människokroppen i 10 år och som bygger på en enorm mängd ortopedinput, ja, våra knä- och talussystem. Så det är ju pick the best pieces och så kör man. Vad har ni för förväntningar på
försäljning nu av patellofemoralsystemet i USA. Hur stor är den marknaden ungefär i antal operationer skulle du säga? Så här, den är jättestor. Det finns inte en du kan inte ta en marknadssiffra från någon databas och säga så många patellofemorala system säljs. Men vad som är odiskutabelt är att ungefär en av sex, en av fem som kommer in med artros i knät till läkaren har alltså artros i den patellofemorala leden. Så det är knäskålen och så motstånd yta då på lårbenet. Och så är det. Och sen, de allra flesta som kommer in med den typen av artros får ju en totalprotes. Och då är frågan hur många är rimligt att tro att ja, skulle konverteras till en sån här. Då. Men det görs ungefär en miljon knäpproteser i USA varje år. Och så säger att då 200 000 potentiellt skulle kunna ha det här. Och säga att marknaden är på 50 000 av dem. Och så, vi har ju snittpris nu på närmare 50 än 40 000 på våra implantat där. Då har du ett antal 100 miljoner dollar. Mm. Det kan lätt bli astronomiska siffror. Vi är noga med att det ska finnas en rim och reson i det. Och någonstans där så ett par miljarder kronor, det segmentet endast. Stort med andra ord. Absolut. Ja, men det är stora segment. Är det. Och stort då? Ja, men samma. Det är ju lite... Det är ju nu lite svängelska här, men det är som någon beskrev för oss, det är ett everyday mainstream orthopedic problem. Så de kommer in varenda dag till kliniken med de här patienterna. Och det är både män och kvinnor, men ofta kvinnor också som har gått till högklackat. Mm-hmm. Och då har man alltså artros i stortån och då är man vid slutstationen redan behandlingsmässigt. Så de kommer få en protes, eller som är det absolut vanligaste då, att man stelopererar. Det är en stor marknad. Den siffran som användes när det här bolaget Cartiva sålde, som jag refererar till, det var 400 miljoner dollar, så ungefär som den andra produkten jag precis nämnde. 120 000 ingrepp har vi hört. Och det är också lite... Det används mycket implantat för de här patienterna, men det finns ingen databas som säger så många implantat säljs. Men vi skulle uppskatta någonstans mellan 300 och 500 miljoner dollar på det segmentet. Kan du också förtydliga vad som menas med teknologilicensiering av MTP-systemet? Just det. Ja, vi sa, jag har ju sagt det i ett av våra pressmeddelanden när vi pratar om potentiella kommersiella strukturer i USA som vi går för först och främst. Så är det ju att vi har inte pratat så mycket om det med våra andra produkter, just för att där vi har behövt driva en klinisk agenda och en övertygelse om att det här ska göras, för det har varit en ny typ av ingrepp, så lite längre resa. Med stortån går vi in i ett etablerat segment med visserligen en fantastiskt bra produkt som är intuitiv och som verkligen behövs för de här patienterna, de stilla operation och standardiserade implantat, tycker inte vi, eller någon kanske, är fantastiskt. Men det är en annan tydlighet. Så den här produkten bedömer vi att man kan sätta i händerna på en säljkår och man kan vara ute och sälja med en gång snarare än att ha den här långa vetenskapliga pucken man ska över. Och det skulle helt enkelt passa sig bättre för ett större samarbete av någon sort. Och det tittar vi på. Men vi kommer att ha fantastiskt fina bruttomarginaler dag ett på den produkten. Det är som jag säger en stor marknad, det är individanpassade, de aspekterna tilltalar ortopeder i USA. Så om vi gör det själva via distributörer och vår person där borta, eller ett antal då kommer vi väl ha vid det tillfället, eller med en större partner, det får vi se. Men jag tycker båda möjligheterna jag ser fram emot båda möjligheterna. Mm. Och ortopedimarknaden kan väl i viss mån beskrivas som ganska crowded. Hur sticker man ut där och hur ska ni försvara er konkurrensmässigt då? Det som är att vi tycker att alla pratar om patient specific just nu. Och där går vi hela vägen på ett sätt som väldigt få, om ens någon gör. Det sticker ut. Och sen får du göra hur mycket bass du vill och kan genom det. Vi kan inte ha största montern på mässor och annat över världen, men att du har ett smart messaging baserat då på det individanpassade, att det faktiskt är så, it's an implant for you. Och kombinera det med stark key opinion leader bas så kan man komma väldigt långt även som mindre bolag. Och sen är det ju så också att distributörer i USA, om vi pratar om USA då främst, de behöver ju också sticka ut. Och man behöver också vara attraktiv för dem. Och de måste tycka att det här är kul att gå igång på det. Och vår teknologi är det. Och medför det. Och jag ska faktiskt lägga till ytterligare en aspekt här. Det är att med vår teknologi så
med att det är just-in-time production och så är baserat på den här skaderapporten innan, så kan distributören eller säljaren lägga 99% av sin tid på att diskutera patienten. Men alltså, orthopedic reps i USA, de lägger, jag har hört siffror på 40% av sin tid på att bara hantera inventory på sjukhusen och liksom kolla vad som ligger i lådorna överallt. Inget sånt, utan här är det 100% patienten, och det är klart att en distributör tycker det är roligare. Ja, så man sticker ut lite på många olika sätt. Och jag tänker med en individanpassade implantat. Mm. Finns det några flaskhalsar då att kunna skala upp den här produktionen, och hur står ni rustade där ifall USA plötsligt vill verkligen ha Episurps-implantat? Det är två delar. Det är klart att det är en annan typ av tillverkning. På mjukvarusidan, där har vi nu 10 års erfarenhet. Där vet vi hur vi ska skala upp. Det är en resursfråga, och sen gör vi saker snabbare, bättre och effektivare hela tiden. Tillverkningssidan är jag mindre orolig för att även om vi skulle, ja, pick a number, 50 dubbla vår försäljning imorgon, så våra underleverantörer kan hantera mycket mer. Och i synnerhet för Storton, den produkten vi tror kommer gå snabbast att sälja, där är det, kommer vi 3D-printa implantatet också. Mm. Så det är väldigt effektivt. Så att, det finns utmaningar, men jag tycker att vi har en bra plan. Mm. Jag får in en fråga här från någon anonym. På, ja. Hur lång tid tar det att göra ett implantat efter en order har lagts? Vi har ju all produktion, förutom det som görs i datorn, då, design och så, outsourcade idag. Så ledtiden är ungefär 6 veckor. Mm. Och sen hade vi haft maskiner själva, eller en fabrik eller någon annan äger detta vid något tillfälle och gör det, då kan det gå väldigt mycket fortare. Sen är den ledtiden i sig inte ett stort problem. Mm. För man behöver hitta operationstid och patienten ska mentalt förbereda sig för operation och sådär. Så det är inte så stort problem. Men 6 veckor idag. Okay. Och en sista fråga, sista 45 sekunderna. Var du personligen mest stolt över under din tid här på? För du har varit här nästan i 8-9 år på Episurf. Mm. Om du frågar personligen, ja. Så nej, men jag tycker det är ett kärnteam som vi håller upp ganska bra, och det tror jag bidrar lite till. Men jag, kul att du frågar, jag var ganska drivande i Storton, tror jag. Mm. Att det blev av, och det krävs alltid lite mod, och så vi har ju varit igång många år nu, och man får inte tappa självförtroendet bara för att saker tar lite tid. Så att när vi insåg att Cartiva inte fungerar, och att då krävdes lite kraft och mod att få igång Storton, och sen var ju inte det något motstånd internt, men det drev jag väldigt hårt, om man ska säga någonting. Storton. Storton. Stort tack. Tack.